vänta lite. Är det här en av de pakistanska? Ja. Ja, men då tar vi dem på en gång. Nej, tyvärr. Men snälla! Min gamla mormor som är 95 år, hon är jättesjuk och... Hon kan dö när som helst och... Snälla, jag bor i fosterfamilj. Mina fosterföräldrar vill inte låta mig träffa henne, de är jätteelaka. Snälla, det är min mormors sista önskan. Hon kan inte få frid förrän hon har sett mig en sista gång. Snälla! Har du ingen fler släktingar? Det måste du väl ha. Jo, jag har en lillebror, men han är efterbliven. Tack så mycket, hej då! Är du säker på att din mormor bor här? Klart är vi bättre än långvården. Tagit Shadil.